oss. Sen har vi nästan 4 bilar som står. Stefan Erlandsson kör rätt in i Mikael Johansson ifrån en på sista. Men de kommer iväg igen i alla fall. Robin Eriksson får ju en seger på rabatttillgång här. Som det bara är att skjuta i. Nu leker han ju mot Robin Eriksson. Startnummer 93 är det som har en svart flagga. Erlandsson ifrån Alingsås blir tilldelad en svart flagga. Ja, på andra platsen så är det då Dennis Johansson från MP. Då kommer Stefan Erlandsson med en tack i bilen. Följer på Mikael Johansson från MP Middag som då tar över tredje plats. Säkert fram i ledningen, men jag hoppas väl för hans skull att det är det går ju på gränsen precis hela tiden och då leder han ett halvt varv. Ja, herre Jesus, jag tror han inser nu att jag kanske inte ska helt köra igen, men i alla fall Robin Eriksson ifrån Vimmerby.